är bara en massa smålänningar på det här fältet. Jag vet inte var de kommer ifrån. Ja, du skulle ha sett när Västerskog hörde på det här fältet när vi tränade efter det. De sprang som en hare härifrån. Det är livsfarligt, ska jag. Jag kan inte hålla på så här. Ja, han är nog ganska bloggig. Vadå? Är det klart? Jag kan lyfta lite så här då. Den ligger i bilen så du. Men den är inte här. Nej, jag hinner nog dit. Men jag flyger sakta. Ja. Det är kråkvinge på tvåan. Nej, de är lik. Det är bara dekoren inne vid kroppen som skiljer. Det får hela över sidan. Thank you.
Boxarna upp! Du står och klagar så står du och landar så bra. Fan vad är det här? Det var ju det bästa landet.